Välkommen in i augusti månad året 2019 och det är dags för veckan som gått från IT-säkerhetspodden. Och vid mikrofonen idag är det jag som heter Erik Salitis och det här programmet spelades in lördagen den 3 augusti. Så vecka 31 är nu på väg att ta slut och det är dags att sammanfatta. Ja, Marcus Hutchkins gjorde ju en intressant sak 2017 när han registrerade en så kallad kill switch -domän. Ja, jag vet inte om ni känner till Wannacry, den här ransomware-koden som attackerade hela världen under det året. Han kom nämligen på det faktum att i den här koden så fanns det en del som letade efter en speciell domän på nätet. En domän är alltså någonting i form med itsakrispodden.se och den här domänen, om den hittade den domänen, då tog den det som en signal på att den skulle stänga av sig själv och sluta sprida sig. Så vad Mr. Hutchkins gjorde var att han registrerade den här domänen så att den fanns på internet och mycket riktigt, hela utbrottet slutade lika tvärt som det hade börjat. En sajt på internet, gbhackers.com, har en artikel där han utmålas som en hjälte. Ja, för detta då alltså. Men stopp här ett tag. Är det hela historien? Nja, artikeln skriver också att han nu har dömts för att ha skrivit de skadliga programmen Kronos och UPAS Kit. Han är en brittisk medborgare men har utlämnats till USA där han har fått motsvarande villkorlig dom. Kronos är ett program till exempel då som skäl inloggningsuppgifter och annan information. Så är ärligt talat, jag ställer mig mer än lite tvekande till hans titel som hjälte. En liten parallell historia om jag får. Eh, finns det skadlig kod som hjälper? Ja, jag kan berätta att 2003 drabbades världen av MS Blaster, en mask som spred sig till Windows-maskiner och ställde till allt möjligt typ av ohäng. Lite senare så dök det upp en ny mask vid namn Velkia. Och kom ihåg nu att det är ju inte de som skapar de här maskarna eller den skadliga koden som ger namnet till dem, utan det är ju antivirusföretagen. Så den fick namnet Velkia. Den hade den funktionen att den tog bort blaster och lagade säkerhetshålet, vilket gjorde att en sårbar maskin helt plötsligt blev hel och ren igen. Så i finns det eh, sådana här kod som hjälper till, så att, eh, ja, jag vet inte riktigt. Däremot så kanske man inte vill ha en maskin som smittas av allting och hoppas att någon nu är snäll nog och, och fixar hålet åt den. Ja, sen har vi IDG som rapporterar att spionverktyget Finspy har uppdaterats och finns i en ny version. Verktyget är inte nytt egentligen utan har funnits ett tag och avlyssnar både Android och iPhone-telefoner. Det är känt för att ha använts för att spionera på välgörenhetsorganisationer, statliga verksamheter och brottsbekämpande myndigheter och detta har den gjort över hela världen. Det spelar på meddelanden, kontakter, videos och ljud som du lagrar på telefonen och data från WhatsApp, Facebook, Messenger och Viber. Ja, det får vi hålla ett öga på vill jag ändå säga. Sen vet jag inte riktigt om ni har tänkt på de här kontaktlösa korten som är så populära idag. Ja, det är ju så att man tar ut kortet ur plånboken, man lägger det på kortterminalen hos den man ska köpa någonting av och sen går transaktionen igenom. Du behöver inte stoppa in kortet i automaten och krångla runt och för ja, uttag eller kostnader, köp på mindre än 200 kronor så behövs inte ens en pin-kod utan det går blixtsnabbt att köpa saker och ting. Det har fått ett litet smeknamn i folkmun. Man säger att man blippar och ibland så kallar man att det kortet har en blipp. Det ser man på kortet i och med att den har en liten wifi-liknande symbol med tre radiovågor. Då vet man att kortet är utrustat med en sån här tagg. Då. Och på Visa-kort så finns det ju lite grann av en varning nu. Från Forbes har vi fått en historia om att man kan gå förbi uttagsgränserna för kontaktlösa kort. Tidningen lät Lee Ann Galloway och Tim Unisol från företaget Positive Technologies testar just dessa kontaktlösa kort från Visa. Med en specialbyggd hårdvara kunde man göra uttag som var över 30 pund per uttag, vilket är den gräns som gäller för att få dra en betalning utan att det krävs en pin-kod. Och som sagt, jag sa ju det förut, där, samma gräns i Sverige är 200 kronor. Hårdvaran kunde genom att komma tillräckligt nära ett kort och en riktig terminal injicera data i trafiken mellan dem och dra större summor utan att det krävdes någonting av kortinnehavaren. Detta gör att de larm som dyker upp om man gör flera små uttag på en kort tid inte längre skyddar, de utlöser helt enkelt inte. Och de visade också att det gick att göra en attack med två mobiltelefoner och en specialskriven programvara. Nu har ju Visa gått ut och sagt att det här är en attack som man menar på inte är genomförbar i praktiken. Men det är just det de här två säkerhetsforskarna visar att det är. Och Något skydd mot den här typen av attacken verkar inte finnas. Eh, och Det verkar inte heller som att det finns någon enkel metod att lösa det från Visas håll. Så vi får väl se om de kommer på någonting. Men tills vidare, vad kan man göra om man har ett kort? Och Det här är inte specifikt för Visa, det här har med Mastercard och alla kort där du har en sån här blipp då, eller en RF-tagg som det egentligen heter. Det finns tre saker man kan göra för att skydda sig. Den första är att man skaffar sig en så kallad RF-skyddad plånbok. Det är en plånbok som ser ut som en vanlig plånbok, men den har någon form av metallnät inbakad i sig och det här metallnätet fungerar som vad man kallar för en Faraday-bur och den blockerar helt enkelt Så alltså Det gör att så länge kortet ligger i din plånbok så kan du inte blippa mer eller ingen kan initiera en transaktion med det där kortet. Så fort du tar ut kortet ur plånboken så är det redo att användas, men det är skyddat där i. Eller lösning nummer två. Skaffa ett RF-kort som stör ut enheter som försöker läsa ditt bankkort. Det här finns ett antal som man kan köpa på olika ja, affärer och sånt. Det här störkortet lägger du i plånboken tillsammans med ditt bankkort och så länge de ligger tillräckligt nära varandra så kommer man inte kunna blippa med kortet. Och Den tredje lösningen som kanske är den säkraste lösningen av dem allihopa och Det är helt enkelt att ringa din bank och be dem stänga av blippfunktionen Ja, den kontaktlösa transaktionen, det kontaktlösa kortet helt enkelt. Du kommer då fortsätta kunna använda kortet som vanligt genom att trycka in det i kortläsaren som du alltid har gjort. Men du är mycket säkrare mot den här typen av attacker. Ja, och jag gillar ibland att berätta historier som inte har någonting att göra med IT-säkerhet, bara så där för att. Så låt mig berätta en historia som du kanske har hört och jag vet inte ens om den är sann men det ska ha varit en farsa som visade upp en diskett, den där lilla plastprylen som man förr i tiden brukade ha för att lagra data på, på 80-talet, -tal, 90 90-talet. Han sa till sin son, vad är det här för något? Vet du det? Men pappa, du är ju 3D-printat spara-symbolen från Word. Ja, jag vet inte om den här historien är sann men den är lite för bra för att inte vara det. Och nu verkar det som dess saga är all. Ja, om du kommer ihåg disketten, det här lagringsmediet som hade 1,44 megabyte i lagringsutrymme så du kunde lagra enstaka bilder och dokument på den. Mm. Linuxutvecklarna meddelar nu de som utvecklar Linux-kärnan att framtida versioner av Linux-kärnan kommer inte längre att kunna användas för att stödja disketter. Och Det här beror på att det är väldigt svårt att få tag i nya datorer som faktiskt tillåter dig att koppla in en diskettenhet. Det finns ju USB-enheter och sånt där, men vanliga hedliga controllers på det sättet som man gjorde förr i tiden, ja, de finns ju inte på moderkortet längre. Och De bios som används för att starta datorerna har numera inte stöd för eh, disketter överhuvudtaget. Så Linux kommer att droppa stödet för det i framtiden. Vilket innebär att ni får faktiskt släppa 80-talet och komma med i matchen. Och Jag tänkte vi skulle avsluta med en diskussion om kryptografi. Vet ni hur man bygger ett eget krypto på bästa sätt? Svaret är man låter bli. Tillåt mig förklara. Ett krypto är någonting som mår bra av att testas ordentligt, att vara öppet så att alla vet hur det fungerar. För så fort man kommer på ett nytt krypto och lägger ut det så kommer folk attackera det och försöka knäcka det, försöka hitta ett sätt att dekryptera trafiken utan att veta nyckeln. Och Det innebär att ingen riktigt litar på ett helt nytt krypto. Det får långsamt vinna någon form av tilltro, eller folk vinner tilltro till det. Då. Case in point, AS, American Encryption Standard, som kom i början av 2000-talet. Det började inte användas på bred front förrän ett antal år senare när man tyckte att ja, det här är nog pålitligt. Och Idag så finns det så vid jag vet inget sätt att knäcka dem på. Det kan ändras och den dagen de hittar metoder att antingen helt eller delvis knäcka kryptot så är det dags att byta till någonting annat. Mitt första uppdrag på mitt förra jobb när jag kom dit 2012 var att analysera ett företags kryptoprodukt. Det här företaget, svenskt dessutom, skröt om sitt nya kryptosystem som var supersäkert och bra på alla sätt som fanns. Och Mitt jobb var att titta, är det här någonting vi ska använda? Och de började med att prata om att de hade ett patent. Det här patentet var tydligen den magiska nyckeln som användes till att visa hur fantastiskt det här var. Så jag gjorde vad man borde göra om man ser en sån här sak. Jag laddade hem patentet och läste det. I patentet så stod det om kvantkrypton och det skrevs en hel del om hur bra kvantkrypton är och kvantkrypton är en, modern, eller det är en kommande typ av kryptografisk lösning som än så länge inte finns på bred front på grund av att det kräver ett helt nytt sätt att ja, bygga datorer och grejer för att kunna fungera. Och Man förstod ganska snabbt att den här texten hade ingenting att göra med produkten. Det bara stod i patentet om att kvantkrypton är bra och det används alltså inte i produkten. När man förstod det så började man inse att ja, det där är ett ganska fult sätt att Liksom lura folk som kanske inte är så vaksamma. Att oj, ja, de använder det, men det gör det inte. Dessutom så talar texten på hemsidan om att det var oknäckbart. Och bara där går det ju en del larmklockor. Jag menar, vad säger en hackare när du säger att någonting är ohackbart? Han kommer att säga “Hold my bear”. Ja, sen skrev de att den som utvecklat det var ett geni som har kommit på någonting andra inte tänkt på. Och just det här med att jag har kommit på någonting andra inte tänkt på. Det är någon form av där man luras att tror att det är bra bara för att någon auktoritet har sagt det. Det är inte så man ska köpa krypton på. Sen talade de om att det var en helt ny kryptografisk metod och den som inte vet vad det innebär kan tycka att det är ju revolutionerande, någonting som vi aldrig har gjort förut. Medan den som är van vid eh, ja, kryptografi vet att det är ett varningstecken. Det är inte bra alls. Och slutligen så fortsätter de med vaga förklaringar om hur det fungerade. Det liknade mest en konstig variant av Kerberos och jag hittade en hel del anledningar till att det där bör nog inte funka särskilt bra. De hade givetvis inte någon färdig produkt än, men det kommer snart. Som ni säkert förstår så slutades rapporten med att det här är inte bra. Köp inte. Så när ni utvärderar produkter, kom ihåg en viktig sak. Och det är det faktum att prövat och öppet, så att alla kan se hur det fungerar, är i många fall den bästa lösningen. Nåväl, det var det om detta. Nu har jag pratat på i nästan en kvart, vilket är den exakta tiden det här ska ta. Så jag får tacka så mycket för mig och säga att nästa vecka så är det dags för ännu ett Veckan som har gått från it säkerhetspodden Och om några veckor är vi tillbaka med Erik och Mattias.